Fiskesäsongerna börjar i mars-april. Då börjar vi med skrejfiske framför allt, men även pimpelfiske efter röding och öring. Sen fortsätter den in i april, börjar verkligen hända saker. Då kommer stortorsken in på grundvatten och en del hälleflundrar brukar komma upp också. Sen när april börjar lida mot sitt slut så kommer maj. Och maj är en otroligt bra månad uppe. Mycket torsk inne på grundvatten och koljorna börjar komma upp och rödspättan börjar ta fart. Och allt börjar verkligen leva i maj. Även hälleflundrarna börjar trycka upp på platåerna ganska ordentligt. Sen i juni så blir det ofta ett väldigt bra fiske. Med både efter hälleflundra, torsk, kolja, rödspätta, alla arter i princip. Och har isen gått på sjöarna så är det kanonfiske efter öring och röding också. Och i juli börjar torskfisket matta av lite grann, men hälleflundrarna bara samlat på mer och mer. Fisket blir bara bättre och bättre. Sen i augusti så blir det huvudsakligen hälleflundrar, väldigt mycket hälleflundrar på platåerna. Alla håll och kanter. Och fjällfisket håller sig stabilt under hela sommarhalvåret. Vilket är en väldigt fördel. Ifall det kommer hård vind som vi haft idag så finns det ett väldigt bra öringfiske, rödingfiske, havsröding också. Laxfiske. Alldeles bakom ett stenkast från kampen. Så det finns alltid någonting att göra. Man behöver alltid sitta i rorbund, dricka kaffe eller öl. Hur trevligt än det. Sen september så är det huvudsakligen hälleflundra, men då börjar torsken verkligen trycka in på platån eller i grundområdet och bli aktiv igen. Det gör september en ganska bra mixmånad också. Och sen själva fisket uppe, det är riktigt kul för man kan verkligen uppleva allt. Vi gör hela Norge ett litet område. Så ja, det är helt otroligt. Och kommer det hård vind så finns det alltid möjlighet att traila båtarna till olika platser för undvika vind. Och ja, uppleva att fortsätta ett bra fiske under veckan. Så det är paradiset. Sen, det finns en möjlighet att kunna åka ut första dagen och kanske fiska i torsk och få en eventuell bifångst efter helle och torsk och kolja och allt möjligt för kampen. Och när man dratt sina kilo torsk och man behöver mätta sig på det så finns det god möjlighet att traila båt och sen rikta enbart hälleflundra och få riktigt gott resultat. Senast igår hade vi fisk upp till 186 cm, runt 86 kilo. Och 5 landade fiskar i den båten. Så fisket är kanon. Det är bra att ha lite. Någon drivkraft. Ja, nu har vi precis kommit ut här på Barents hav uppe i Mehamn när vi har fiskar. Och vi kommer rikta fisket efter hälleflundra. Och det är ett jävligt nötande, men det är så otroligt kul sen när det händer någonting. Det är en riktig adrenalinkick. Det är beroendeframkallande. Om man varit med om ett bra helle, en hellefight någon gång, då är det kört. Då har man fast. Låter inte att han har brått i alla fall. Fan, det är ju inget fett jag har. Det är så. Den är stor. Rejäl. Ja. Börja bra. Det är 2 minuter. 2-3 minuter. 3 hugg. 4. 4 hugg. Allt är bara det. That's crazy. Ja, när jag fiskar hälleflundra så går jag nästan alltid ner till botten så här. Och stöter 2-3 gånger. Då känner jag dels vad det är för botten, att det är sandbotten som jag ofta vill ha. Det gör ingenting om det är lite sten och så här emellanåt, men basen ska vara sand. Ja, han får ändå om oss. Här kommer jag. Jag har en i avstånd nu. Det grundar det här. Såja. Nej, såja. Där svarar du nu. Det är PB, PB. Kom Näslund! Yes! Att man ska lyckas med hälleflundrafiske, det handlar otroligt mycket om planering. Och
just planeringen vad gäller områden så handlar det mycket om vilka rapporter som kommer in från vilka ställen. Hur många båtar är ute på det stället så man liksom vet hur många fisketimmar det ligger på varje fisk som kommer upp. Och exempelvis ett ställe med en kamp med 20 båtar och det kommer upp några fina hälleflundror på ett år, det är inte så himla bra. Medan en liten kamp där det kanske är 3-4 båtar och det kommer upp lika många fiskar så är det ju självklart den senare som är mer intressant. Dessutom är det mer ofiskat där och det är också en parameter som jag tycker man ska ta hänsyn till. Och de traditionellt populära områdena för hälleflundra, det är ju Röst började med, det kom in till Tromsö och de områdena där omkring Söröja, speciellt norra delen på Söröja är ju också ett riktigt bra ställe där det kommer upp mycket fina fiskar. Sen sista åren här nu har området uppe i Barents hav, Mehamn och runt omkring där har varit riktigt bra. För där är det relativt få kamper och få båtar som fiskar, men det kommer ändå upp riktigt bra rapporter. Och nu har vi hamnat här uppe i Mehamn, har vi valt för den här hälleflundrasatsningen. Och vi kommer att fiska i det här området som är, ja, det har kommit upp riktigt mycket fiskar. Jag själv fiskar här och ja, rapporterna som kommer från guiderna här uppe också är, det är bra, bra fiske, mycket fisk. Och i år har det varit stor fisk också. Själv har vi tagit som mest på 3 gubbar en dag, har vi tagit 37 hälleflundror och det är ju, ja, det är helt magiskt. Sånt fiske är det sällan man upplever, men det är när allting funkar och stämmer, då kan det bli så bra. Så vi har valt det här stället och kommer att gå in närmare här på sjökorten. Vi kommer att fiska inne i en fjord här. Och då är det inte de här naturliga strömsatta sunden som vi kommer att söka, utan då är det lite annat som vi letar efter på sjökortet. Ett av de ställena vi kommer att testa, det är den här udden som ligger här. Här är liksom en 90 graders böj här på landmassan, landremsan. Och här ute har vi stora djup, neråt 150 meter. Och så går det upp, blir ett grundflak här, 60-70 meter här. Och här går det upp ovanför 50. Det här kommer vi att fiska av. Här blir det lite strömsatt runt udden, lite extra strömsatt. Det är ett flak som förmodligen är sand. Och det kan man se bland annat på, det står på sjökortet också, men det är rätt glest mellan de angivelserna. Så man kan även se på linjerna på djupkurvorna. Mjuka linjer, det är ofta mjuk botten. Är det kantiga linjer så är det ofta stenig klipp i botten. Men här är det ett sandområde som vi kommer att fiska från 20 ner till 50 meter, 40-50 meter ungefär. Där kommer vi att ligga och drifta och se om vi kan få något där. Här har vi också ett område som är intressant. Och här är en undervattensås som sticker ut i det här djupare partiet. Och det gör att när tidvattenströmmarna kommer in så här, då drar det över och blir mer strömsatt när det trycker över allt vatten över den här udden. Och det drar dit näring och näring drar dit småfisk som är lockar dit den större fisken också. Så det här är ett helt klart intressant område. Och det här är en stor undervattensås. Så här kommer vi att leta efter antingen små upphöjningar eller små gropar i det här stora området. Sånt som bryter av. Det kan även vara en liten grundtopp som är i sten, det är kanon det, för då brukar det ofta stå fisk just i kanten mellan sand och sten. Just någonting som bryter av det här ytan liksom i det här stora grundflaket, det kommer vi leta efter här. Och det får vi leta med ekoloder, för det syns inte på själva sjökortet här. Om man går in på eniro.se så har de också bra kartor som man kan sjökort och som man kan zooma in ganska ordentligt. Och då visar det ofta bättre än vad det gör på ett vanligt sjökort här. Valet av utrustning när man kör hälleflundra, det är otroligt viktigt. För det blir enorma påfrestningar på spörulle, lina och allting. Det måste vara top of the line. Så är det. Annars kommer det inte att hålla.
Bromsar måste vara riktigt, riktigt kraftiga för att man ska kunna ta upp många hälleflundre. Jag kör en rulle som heter Accurate. Och min favoritmodell är 400X. Den har hög utväxling, den tar tillräckligt med lina och har en riktigt bra broms. Det är spakbroms och det gör att du får en mycket kraftigare och jämnare broms. Sen fiskar jag med en lina som ligger på mellan 0,35-36 upp till 0,41 brukar jag ha. Och för då tål de lite mer nötning än vad en... Man kan gå ner till 0,30-0,32 också. Men då får man kapa nedersta biten ganska ofta. För att annars är det, den tål ingen nötning. Är det minsta lilla nötning så kommer den att gå av när du går på en stor hälleflundra. Därför har jag valt att gå upp till... Ofta ligger jag på 0,40-41 på linan. Och det är självklart en spunnen lina. Vad är det för taktik? Hör du, jag vill nog ta en helle till. Satan, vilken press jag har på den. Är det så? Ja, den är stor. Rejäl. Ja, ja, ja. Kul. Den här är... Garanterat störst idag. Ja, det är den. Kul. Kolla slagen på toppen. De är inte så här våldsamma, men... Det är bra det. Jag har inte rört den. Inte en meter tror jag på den. De är bråttom. De tröttnar efter ett tag, eller hur? Ja, den går mot. Ja, då måste jag få upp den här. Ja, ja, ja. Där, kolla slagen. Härligt. Fan, vad skakar. Ja. Ja, duktig broms. Du pressar den där hårt liksom. Hjälper till med tummen. Och det är ont något jävligt i magen. Ja, men det... Pain is temporary. Fan. Det är bra press på den där. Ja, det är duktigt. Tar du fram kroken till? Då är jag på gång. Jag ska rensa av. Fan vad kul! Det är det här man alltid vill ha. Vad kan den här väga? Ja, det är svårt att säga. Oj, vad skönt att få puga på den. Satan vad fint. Och så om den inte öppnar munnen när den kommer upp, då petar du bara med krokspetsen på ja. Och så tar jag under käken, ja. Utifrån, inifrån. In och förut. Men så den öppnar munnen, du petar på krok, eller på precis där i läpparna. Nu kommer den ju bra. Och ingen måttband. Nej, men... Snöre. Ja, vi snarar den och så är det ingen panik sen. Men vi ska upp den först. Ja, den ska rusa. Men du vet, den här har inte blivit arg en gång. Den ska rusa man först. Ja. Kåkar du den när resten är färdig, då rusar den aldrig. Jag har ju 5 sekunder på mig. Ja, ungefär. Där ser den där nere. Ja. Åh! Oh. Ja. Ja. Ja, där är fint. Yes! Bra, Peder! Nu snackar vi!
fin. Sen spöet, det vill jag ha ett spö som är en ganska mjuk topp för att man ska få en skön känsla när man fiskar med jiggarna. Mjuk rörelse i toppen men ändå en ryggrad här längre in. Så att man ska kunna pumpa upp fisken på ett ganska snabbt sätt. Så att inte spöet böjer sig ända in i handtaget, för då får man mycket kortare pumpningar varje gång och en drillning tar längre tid och fisken blir tröttare och det är inte lika blir inte lika skonsam release av den sen. Dra på sig mer mjölksyra. Här kör jag ett Westin-spö som är flerdelat. Det var emot tidigare, men jag har faktiskt ändrat uppfattning, för det här är riktigt skönt. Det är ett femdelat spö som kan vara mellan 6,6 och 7 fot beroende på hur många delar jag använder av det. Jag använder en del mindre så att det är 6,6. Det är 20-30 pound. Ett ganska kraftigt spö för att vara 20-30 pound. Men riktigt skönt. Och fördelen är att det är lätt att frakta också. När vi fiskar hälleflundra så har jag alltid en tafs. Och den är helst i fluorkarbon. 1,2 mm. Det funkar även med nylon, en tafsnylon. Men fluorkarbonen har två fördelar. Det är dels så tål den nötning mycket, mycket mer än vad en nylontafs gör. Och sen syns den mindre i vattnet också. Och anledningen till att vi har den här tafsen, det är dels för hälleflundrans tänder. För kommer de åt en nylonlina, då är det klart direkt. Då går den av direkt, för den tål inte nötning. Sen är det även om det finns stenar och klipper på botten så skyddar tafsen. När hälleflundran går ner under fighten på botten så kommer en spunnen lina åt en sten. Då är det också godnatt. Då är fisken borta. För linan går av direkt då. Och jag använder en knut här längst fram. Och det gör jag av anledning för att om man har ett lekande så är det så lätt att veva in det i toppöglan och keramiken kan gå sönder då. Har man en spricka i keramiken på öglarna så kommer linan att gå av. Och en till fördel är att den här kan jag kan ha längre tafs för under fighten så kan jag veva in den här i spöringarna utan att det gör någonting. När man kommer in mot landningen. Och då kan jag ha längre tafs. Sen längst ner här så använder jag ett lekande. Och när jag knyter den här fluorkarbonen då så har jag alltid en glidmån. Jag testdrar det här riktigt ordentligt. Så att jag känner att det håller och den här sitter. Men det är alltid en glidmån där. En centimeter ungefär är ganska lagom. Och sen ett lekande och beteslåset, det är en fjäderring. Och det är lite bökigare att byta bete med en fjäderring, men det är så otroligt mycket säkrare. Största anledningen till att man tappar fisk, eller största orsaken till tappade fiskar och framförallt då hälleflundrar, det är dåliga beteslås. Även om de är fräscha i början så mattas de ut efter när man har öppnat och stängt dem några gånger. Och det kan ge tappade fiskar. Och det ligger så många timmar bakom en stor hälleflundra så det vill jag absolut inte riskera. Därför är fjädring mycket bättre än beteslås. Här är några av de modeller på jig som jag fiskar med. Och jag använder alltid enkelkrok. Och det är för att det skadar fisken mycket mindre när man drillar den och vid avkrokning. Mycket lättare att kroka av fisken. På den här jiggen använder jag två krokar och det är för att den är så lång. Och här har jag 9-10 fiskar sitter på den här bakre. Det är för att hällehuggen är oftast kommer de bakifrån så här och nyper i skärten. Det gäller både skärjiggar och täljiggar. Här har jag tacklat upp så jag har en krok då så att när den kommer och drar i skärten så här så... Då har den kroken redan inne i munnen och det brukar kroka riktigt bra. Sen har jag en ullgarnsbit här också som jag marinerar med någon typ av doftmedel. Och det är någonting som jag tror väldigt mycket på. Man attraherar ett till sinne hos fisken.
Den här jiggen använder jag ofta när det är riktigt trögt. Är det funkar inget annat, då brukar jag skicka ner en sån här spinnertejp. Och med den här skeden så blir det ett himla liv där, mycket ljudvågor nere i vattnet, och det verkar som att det är trögt så attraherar det fisken. Och den här kan jag fiska både som vanligt så den hänger så här i vattnet. Men jag brukar även tackla den så här på sidan så den går som en skadad betesfisk i vattnet, så här. Då har du även underifrån har en mycket större kontrast på jiggen då än om du fiskar den så här. Så det är också ett tips, det tycker jag funkar bra. Och det brukar jag även göra på den här jiggen. Och det här är en vanlig traditionell skärjigg då. En klassisk. Och även här är jag tacklar med enkelkrok. Och jag fiskar dem ganska, inte så jättemycket lockryck och så här, utan ganska neutralt. Speciellt den här tailjiggen, för den ligger och bara driften så ligger den här och rör sig, och det räcker ofta. Den här fiskar kanonbra i, ja, till och med i spöhållare. Man lättar på bromsen bara och har spöet i spöhållare. Och sätter på knarren, det brukar funka kanon med den här. Här är några av de modellerna som jag... Ja, när jag fiskar hälleflundra så går jag nästan alltid ner till botten så här och stöter 2-3 gånger. Då känner jag dels vad det är för botten, att det är sandbotten som jag ofta vill ha. Det gör ingenting om det är lite sten och så här emellanåt, men basen ska vara sand. Sen lockar det också när man stöter den i botten. Ofta kommer huggen precis efter man har vevat upp igen. Stöter några gånger, vevar upp en meter eller två och så fiskar en minut eller sådär. Sen vevar jag upp igen. Fortsätter så jag fiskar mig genom vattenlagren. Vevar upp sådär en bit och så fiskar jag. Och nu fiskar jag med tailen, så nu rör jag inte så mycket på spöet, utan det räcker med, ja, det som vågorna gör med båten. Det behöver inte alls mycket rörelse. Och så kör jag så, fiskar upp och ner genom vattenlagren, och ibland tar jag upp jiggen och kollar att allt är okej, att jag inte har något tång och skit på den och ja, allt är fräscht som det ska, och så ner igen. Så ligger man och gnuggar så här upp och ner. Då brukar det komma någon kontakt till slut. Och då gäller det att vara med, man ska inte göra mothugg för tidigt, det har bränt mycket fisk på att man gör för tidigt mothugg, utan låta fisken liksom ta tag och ta om så den kommer in på jiggen. Då ska man kroka, man känner rejäl tyngd i spöet. Och det är inte alltid så lätt att vänta på det, för oftast är man jävligt het och vill göra mothugg direkt. Bara klippa den, men det gör man mothugg för tidigt, då är det otroligt stor risk att man krokar den inte, och då skrämmer man ofta fisken, då är det sällan de kommer tillbaks. Tar man det däremot lugnt så är det, då kommer de, blir det inte en rejäl tyngd i spö som man gör mothugg, så då kommer de ofta tillbaks. Antingen på min jigg eller på någon annan jigg i båten. Så ta det lugnt med mothuggen. Så jobba upp och ner så här i vattenlagen. Vi var upp 2-3 varv på rullen. Fiska lite grann. Och så går jag ner till botten igen. Och huggen kan komma både vid... Ja, nu hade Peder här framme i båten en kontakt. Så nu ska vi vara med här. Om det går på. Och huggen, de kan komma både vid nära botten och en bra bit upp i vattnet. Jag går ofta halvvägs upp genom vattenmassorna till båten. Så är det 20 meter djupt och då går jag ungefär 10 meter upp från botten. Och så går jag ner igen. 10 meter upp och ner igen. Är det 40 meter djupt då går jag 20 meter upp. Och så ner igen. 20 meter upp och ner igen. Och sen fiskar av vattenmassorna.
och så någon gång då, då var tredje, var fjärde gång man släpper, då kan man veva ända upp så man, ja, kolla jiggen. Som sagt. Ingen mer. Ja. Ja, det är ju fisk i området. Det är ju... Ja, du fick ju en nyss. Sandbotten. Perfekt. Nu har jag. Nej, nu slutade den. Det vart aldrig tyngd där. Så då gjorde jag ingen mothugg, utan då tog jag det lugnt istället. Säkert samma fisk. Och det var precis när jag gick på. Det var precis när jag hade stött i botten så där. Det är ganska klassiskt. Och går ner och stöter någon gång igen. En, två, tre. Så upp. Två vevtag. Ska vi se om den kommer igen. Så här är det ofta, och sen är det en huggperiod och då bara smäller det grejerna. Och det är det som är kul med hällefisket också. Det är en riktig utmaning. Det är inte bara att åka och hämta dem. De är nyckfulla och svåra att få. Mycket nytande, och så är det när man får en sen då. Är det en sån fantastisk kick. En sån fight. En riktig adrenalinkick. Och när man trollar då är det bäst att köra. Man kör bakifrån båten, står två eller tre bön, med igång till att köra. Och sen knuffar man igång båten med motorn, och sen brukar jag lägga ur växeln så man ligger liksom och knuffar fram så här växelvis. Och då går betena upp i vattnet och så låter man dem sjunka ner till botten och så upp igen, låter den sjunka och jobbar så istället för att veva upp. Då fiskar man av vattenmassorna och har... samtidigt fart på grejerna, det brukar funka riktigt bra. Det är stor skillnad om det är dålig drift om man trollar eller driftar. Sen när man driftar så kan man hålla koll på ekolodet också. För ibland så kan man se fiskar både på botten så här när de ligger. Det blir en liten bula på botten. Och då kan det vara lönt att drifta en tillgång, göra en markering där och drifta över det igen. Sen ibland ser man när de stiger mot jiggarna också. Det är ruskigt kul, det är en riktig pulshöjare. Man ser hur ett stort streck stiger upp mot jiggarna. Det hade vi idag, den ensam steg rakt upp och klippte en 10 meter ovanför botten. Och det är grymt kul, det är sjukt spännande. Ja, den steg ordentligt. Man ser, alltså de ser dem så jävla bra. När vi fiskar här uppe i Nordnorge så har ju de senaste åren har ju hällerflundrafisket blivit otroligt mycket mer effektivt. Det är inte bonusfiskar som slumpfiskar som det var för en 7, 8, 10 år sedan, utan nu riktar man fisket efter hällerflundra och det blir effektivt. Många duktiga gäng som är uppe och fiskar, de tar ju, alltså det är ganska stora mängder fisk de tar, och därför är det viktigt att släppa tillbaks fiskarna. Ska man ta en matfisk så är bästa storleken, ja, 80 cm är minimimåttet och under det ska man ju inte ta. Men upp till 115 cm tycker jag är lämpligt. Då är det bra matfisk, den är fin i köttet. Tar man större fisk så blir de ofta, de är grov och trådig i köttet. Plus att det är en gammal fisk så den har lagt på sig mycket miljögifter. Så det avråder jag från att ta en större fisk än 115, max 120 cm som matfisk. Och när man släpper tillbaka en hälleflundra så är det några saker som är väldigt viktiga att tänka på. Och det är framförallt att en större fisk över den här matfiskstorleken, då, den ska man helst inte ta in i båten. Om man inte har specialredskap för en typ av hälleflundrabår som vi brukar kalla det. Om man tar in en sån fisk, större fisk i båten, så är det otroligt lätt att man skadar ryggen på dem.
Jag är helt övertygad om att många sådana här 30-40 kilos fiskar som tas upp i båten, fotograferas och släpps tillbaka sen, de har ryggskador efteråt, för de är inte byggda att vara på land. När man drar den över relingen så här knäcker det knäcker ryggen på dem. Så stumt är det? Det är bara parkerat. Det är en stor. Kul! Ärligt fyr där! Kom igen! Ska bara upp. Jag har precis upp fyr där. Det är vi måste efter, här. För det börjar bli grunt. Jag får inte att sakta ut dem till det. Ja. Ja, ut dem. Nu vänder han. Jag tror det börjar bli kött nu. Så blir det där. Ja, fan, grymt jobbat, boys. Fan, vad coolt. Kom, Näslund! Yes! Det man också ska tänka på när man släpper tillbaka hälleflundra vid catch and release, det är att man ska, om man tar upp fisken och håller i den, så här, då ska man ha blöta händer, blöta kläder, annars skadar man slemskiktet. Om man skadar slemskiktet, det blir typ som en typ av brännskador, kan man säga, på fisken. Och det har de ganska svårt att återhämta sig från. Så det är också viktigt. Tänk på det. Fukta kläder, fukta händer innan ni tar i fisken. Så man inte har kladdar på en fisk med torra händer och har den mot torra kläder och så här. Sen blir det bra bilder om man har fisken i vattnet också, när man ska ta en trofébild på fisken. Om man håller upp huvudet lite grann när man har krokaren så här. Det går att få riktigt schyssta bilder. Har man torr direkt kan man hoppa i vattnet och bada med den eller göra en release på grunt vatten. Så man står i vattnet med torr dräkten, håller i fisken och släpper den. Det kan bli riktigt häftigt. Och det är en otrolig upplevelse också att se en sån här stor fisk som svävar iväg ut i vattnet igen. Det är mycket större än att ta den egentligen.
coolt att se den här simma tillbaks. När vi krokar hälleflundran så använder vi oss av en stor hajkrok. Och den sticker vi in i underkäken på fisken. Och det är för att här under har de i underkäken har de i stort sett inga blodkärl. Tunt skinn har de som växer ihop väldigt snabbt. Och ingen blodkärl som sagt. Så att de blöder ingenting där. Då gäller det att hålla kroken undan från tungan. För kommer du på tungan då blöder de ordentligt. Och när fisken kommer upp. Då har den ganska ofta stängd mun. Så då får man peta lite grann med krokspetsen på, precis här på läpparna på fisken. Då öppnar den nästan alltid munnen och det är enkelt att kroka. En stor fisk är mycket enklare att kroka än en liten fisk. För det är ett stort gap liksom som du sticker in här i kroken. Det är lätt att pricka. Då tar jag alltid tafsen och styrs här också när man... Får in fisken mot båten så att jag kan rikta och komma åt med kroken på ett bra sätt. Sen gäller det att vara ganska snabb där också. För när hälleflundran kommer upp så har man en allt från ja, några sekunder har man i stort sett alltid. Innan de blir rädda och sticker ner. Men säg mellan 5 och 20 sekunder. Sen kommer en jätterusning. Och om man inte krokar dem då är det stor risk att man tappar dem. För den rusningen blir ofta riktigt brutal. Då lägger de all sin kraft på att sticka ner till botten igen. Och då är det bra om man har krokat dem redan då. När man har krokat dem så blir de ofta väldigt arga. Och då sprattlar de riktigt mycket. Och då gäller det att hålla ut dem från båten så mycket man kan. Så att de inte slår, ja dels hajkroken i båten, slår sönder båten men även slår sönder sig själv. För det blir enorm kraft när de gör huvudskakningar så här. En fisk på bara uppåt 30-40 kilo, det blir enorma smällar om den slår i båten. Och då är det bra om man har vitsidan också mot båten. Så att det blir det undersidan på huvudet så att det inte slår jag själva. Hjärnan om man säger, toppen på huvudet och ögonen mot båten. Så håll ut den så mycket det bara går. Det är tufft men där kan man vara två som hjälper till också om det är en stor fisk. Sen när man har krokat hälleflundran då tar man och tar en snara över stjärten. Och det tar man enklast genom att göra en ögla som man trär över huvudet på fisken. Och sen backar med båten. För då kommer fisken att lägga sig efter i ytan så här. Och det är lätt att trä den här öglan som man har då. Och sen drar man åt den när den glider bakåt runt stjärtspolen. Och då sitter den. Och då kan man sträcka upp fisken lite grann så här. Så man kan dels fotografera och även måtta den. Då måttar man fisken och sen kan man konvertera det enligt tabellen då som finns. Så att man får en ungefärlig vikt på fisken. Men det är längden som räknas. Och det kan diffa lite grann men tabellen stämmer ganska bra enligt när man konverterar det till vikten. Och då kan man sen på ett bra sätt släppa tillbaka hälleflundran också. Man märker när den har legat där ett tag i vattnet uppspänd och så här. När man släpper den sen då är den pigg, då den sticker den ner till botten direkt. Mycket piggare än om man bara krokar av den efter fighten. Så det är bra om den får ligga och hämta sig i ytan också. Precis, bara att ja, ligga och ta det lugnt där. Det blir en bra release sen. Det jag gillar med hälleflundrafisket, det riktade hälleflundrafisket, det är ju framförallt är det ju en fantastisk natur man fiskar här uppe i Nordnorge. Det är otroligt stora, ofta snöklädda fjäll med fjordar som är, ja, det är en otroligt läcker natur som jag gillar. Sen är själva nötandet, fisket är ju, det är ofta tråkigt, långtråkigt, det händer ingenting, det är få kontakter och ja, det är väl kanske inte det här optimala liksom att det nappar och man massa, får en massa fisk, men det är värt varenda sekund av nötande när man får en stor hälleflundra sen. För det är en sån, ja det är tuffaste fighten på våra breddgrader som man kan få på en fisk. De är stenhårda i fighten och få vara med om en sån, det är en upplevelse. Man kan se hur många filmer på YouTube som helst. Men när man står där med spöet böjt ner i butten och man orkar inte få upp fisken. Man orkar inte rubba den. Det är liksom, ja, det är någonting som jag skulle vilja varenda sportfiskare skulle få uppleva en gång i livet i alla fall. Det, och risken när man har upplevt det en gång, då är man fast. För det är en sån otrolig kick.
dagen. Härligt. Igår hade vi en tysk husbilsgäst som hade drömt hela sitt liv om att fånga en hällefund över 20 kilo. Så han bokade guidning med mig. Vi åkte ut på en fjord och skulle fiska hälle. Så började bra med kontakt i första driften. Tog en liten stund till vi krokade om det var mycket bara smånafs. När vi krokade första så var den liten, så att det kan bara bli större. Nästa fisk var en 13 kilos, stabil. Tredje fisken var en 20 kilos. Då blev han jäkligt glad för 20 kilos gränsen vill nå. Och sen fjärde fisken blev det med. Där kom den riktiga, då kom den riktigt fin hällefunda på 186 cm. Som gav en riktigt bra fight och aldrig nog sett en vuxen man så lycklig som den gången. Kanske inte större. Det låter som att han har broms i alla fall. It's only 100 meters left. Och ja, ett minne för livet både för han och för mig också. Man vänjer sig aldrig med de här stora fiskarna. Och chansen finns alltid för stora hällefunda. Vilket är galet kul. Congratulations! Ja, yeah, thank you very much! Lots of champagne tonight. Ja, yeah, okej. Okay. Jävlar vilken mun. There we go. Yes. Nice cut.